Dead Global Adventure provar att behålla ledningen. Längre ute på banan kommer han, 6 diskor han till däremellan, 3 remarkable feet. In och svängen med ett Global Adventure, här kommer 6 disco volante. Ett Global Adventure behåller ledningen, andra 6 disco volante. 3 vinnare då för 2 Nicky Flax, 3 remarkable feet, 4 Hazard Boko, där i andra bit ner, 5 Lucifer Lane. Ledande 1 Global Adventure har travat 500, gör det på kilometertiden 09,7. Via 3D 4 Hazard Boko i en vidare spår 9 Spickleback Face. Här med 1500 meter till mål, ledande 1 Global Adventure. Nu med 9 Spickleback Face på utsidan, paret bakom 6 Disco Volante, 4 Hazard Boko. Där som 3 på innen 2 Nicky Flax. 3 ytter 3 Remarkable Feet. 4 ytter 5 Lucifer Lane. 5 i andra spår 7 Millions School. 4 inner 11 Nappa Skar med i ryggen 12 Queer Fish. Mitt fjäll på gång tillsammans med 10 Bleed Ujeres. Finns där i tredje kilometertiden. Den är 13,9. Allra längst bak 8 Kendor Hall. Vi har ekipagen ute på slutrundan. 1 Global Adventure, 9 Spickleback Face, där på utsidan om vi har 10 Bleed Ujeres i tredje. Med i ledarryggen 6 Disco Volante på dennes utsidan, 4 Hazard Boko som i sin tur följs av 3 Remarkable Feet, bakom Remarkable Feet 5 Lucifer Lane. 1 Global Adventure, 9 Spickleback Face. Här i tredje fortsatt 10 Bleed Ujeres med i Dennis rygg nu, 3 Remarkable Feet, en bit ner i tredje av en Lucifer Lane. Bakom ledande 1 Global Adventure, 6 Disco Volante, 9 Spickleback Face, han jobbar vidare där i andra spår. De är så gott som sida vid sida här i mitten av svängen. På innan 1 Global Adventure, 9 Spickleback Face på utsidan. Där bakom 6 Disco Volante, 4 Hazard Boko, där i tredje 10 Bleed Ujeres. Nu är de vid upploppets början, 9 Spickleback Face med övertag just nu. 10 Bleed Ujeres finns där på utsidan, 4 Hazard Boko ner på innerspår. 4 Hazard Boko kommer en bit in, 4 Hazard Boko före Bleed Ujeres där, Hazard Boko med hårt.